Och den stora frågan är, hur lär vi oss att älska oss själva utan att vara egoistiska och självgoda? Det är frågan, och denna podcast den kommer ge dig svaren på det och mycket mer. Mitt namn är Marika Tapper, och varmt välkommen till Hemligheterna bakom att älska sig själv. Hallå där fantastiska, magiska, underbara du och varmt välkommen in till ännu ett podcastavsnitt! Varför så många avsnitt? Ja, kan man fråga sig. Kan det vara så att vi som människor står i ständig mognad inför vem vi är för att ta emot allt det vi är? Så det faktiskt flödar så mycket ny information och glädje inför tacksamheten av att leva varje vecka. Så det behövs ett avsnitt varje vecka. I början körde vi ju faktiskt den här den podden varje dag. Men jag bytte sen ut det till Upplysta stunder så att vi kan ha lite interaktiva moment också. Så att inte bara Hela mitt liv är en enda lång monolog <går> utan att vi faktiskt kan vara i närvaron av varandra och att du kan ställa dina frågor och bara låta mig bidra med precis det du behöver i ditt liv precis just nu. Så det är så fenomenalt. Så ge dig själv ett djupt andetag. Landa in i den här stunden som är rykande färsk. <laughs> Tänk att varje stund är en ny stund och de dagarna det känns som att livet är så sjukt tråkigt sjukt grått, bara torrt och att ingenting händer och att livet ser ut så som det har gjort de senaste timmarna, dagarna, veckorna, åren... Här händer inget nytt. ...så är det så svårt att ta emot gåvan av liv i den här stunden för att vi är så intränade att se livet genom de filtrena som vi själva har satt upp genom de slutsatserna som vi har dragit om livet. Så livet är inte en fiende oavsett vad du upplever. Utan allt i ditt liv vill få dig att föra ditt fokus inom dig för att avslöja kraften som du är och låta kraften du är, kallat vid många namn, <hör> få skapa fritt igenom dig. Så att förr eller senare så överlämnar du dig in i kraften och låter kraften skapa fritt igenom dig. Så som det alltid varit menat att vara. Vad händer då? Jo, lidandet av att livet inte ser ut så som det borde göra och jag vill att det ska vara så och jag måste bla bla bla. Och det borde... Allt det bara rinner av. För du inser att det inte är du som styr livet ändå. Och om det vore du som verkligen styrde ditt liv med kontroll, dit du har bestämt dig för. Att det ska vara... Ja, men då skulle ju du redan ha uppnått allt det som du har en bild av att du vill uppnå. För låt oss vara ärliga, du har försökt rätt så hårt. Allt som är värt att kämpa för. Nej. Vad är det säger? Allt som är värt att uppleva är värt att kämpa för. <laughs> oj, oj, oj. Ja, och så när du inte upplever det så får du för dig att det är fel på dig och ditt kämpande. Men... Det är inte för att du inte har kämpat tillräckligt hårt som du inte upplever det är livet som du har en bild av att du vill uppnå. Det som du har en bild av att du borde leva för att det är det som är lösningen på alla mina problem. För om det inte är i linje med ditt hjärta så är det inte harmoniskt för dig. Det innebär att du lever i ett skådespeleri där du liksom... Fake it until you make it Oh yeah! Det är så bra! Det är så bra! Fast så känns det något helt annorlunda. Varför? Jo, för att du inte är sann och ärlig mot dig själv. Hur det känns att vara människan som du är. Så lever vi i någon slags mindful wishful tänkande. Fake it until you make it! Bara dra på smilet, peppa upp det lite. Ligg inte ner och ge upp nu utan bara upp med dig! <laughs> Istället för att bara verkligen, verkligen ära det du upplever och ära människan du är och låta människan du är få gå igenom de mänskliga upplevelserna utan att göra dem till fel och ta emot all den värmen och all den kärleken som alltid finns tillgänglig inom dig. Men var har du ditt fokus är ditt fokus inom dig för att ta emot allt det du är? Eller är ditt fokus i ditt sinne så att du förstärker sinnets Jag vill och jag borde och jag kan och jag ska om jag så ska stupa på kuppen. Där du har ditt fokus sköljer närvaron av kravlös kärlek igenom. Det innebär att där du har ditt fokus förstärks det du upplever. Så om du har ditt fokus ö, endast i sinnesvärlden så förstärker du dels förankringen, identifieringen med det men också du förstärker upplevelsen av det. Det innebär att du förstärker upplevelsen av att vara separerad från kärlek, separerad från oändliga möjligheter separerad från källan till allt liv. Vilket aldrig varit sant. Men för att du dragit slutsatsen om att det är sant och fortsätter leva i linje med den tron som du själv har satt upp. Så fortsätter du att leva i den upplevelsen. Eftersom att det du upplever inom dig i denna stund visar vad du hittills har valt. Relaterar du till dig själv som en värdelös, ensam, tom, hopplös människa? Eller relaterar du till dig själv som kärleken och ljuset och magin som du är? Det du upplever inom dig är ett resultat av vad du tidigare har valt. Därför så upplever du inte sanningen om livet, utan du upplever lever det DU har gjort till sant om livet. Det är en stor skillnad. En stor skillnad, eftersom att kraften som skapar allt älskar dig så att du får tillåtelse att leva ett liv i brist, kamp, lidande så länge du vill. Så älskad är du. Kraften har inga värderingar. Utan varsågod. Varsågod att dra slutsatser om vad du vill. Och lev i din egen sanning av vad som är verkligt, vad som är viktigt, vad som är möjligt för dig. Men om vi stänger in oss i tanken om att men jag vet att jag är oändlig och jag vet att jag har tillgång till oändliga möjligheter. Om jag bara kan komma bort ifrån den här klumpen i bröstet, och i halsen och i magen, då skulle jag kunna <tid och då> ta mig dit. som jag vet. Men det är bara det att allt som pågår inom dig är ju ditt nästa steg hem i mer kärlek. <tid och då> För det handlar inte om karriärstegen som du klättrar på utanför dig, <tid och då> <tid och då> <tid och då> eller hur många som du kan hålla koll på och kontroll på utanför dig så att ingen ska hamna i något som är obekvämt utan att du ska kontrollera att ingen blir triggad och att du inte triggas. Och, eh, livet handlar inte om det, utan livet handlar om hur villig är du att leva i den flödande energin som är i ständig förändring och ta emot hur älskad du är. Hur villig är du att älska utifrån det här ögonblicket? Och släppa dig själv fri från bilden av dig. Bilden av det du gått igenom. Släpp den fri, så att du är fri att älska som att du aldrig varit sårad. Nej men det går ju inte. Nej det funkar inte. För om jag bara skulle släppa taget. Nej det går inte. Och när jag släppnar av med mig så känns det allt annat än bekvämt. Nej det går inte. Det går inte. Jag fortsätter att stänga in mig i min bild och så använder jag mina verktyg och metoder för då känns det som att jag är på rätt väg att ta mig någonstans. Det är bara det att du ska inte ta dig någonstans. För du är redan den du är menad att vara. Det innebär att du är redan fulländad, du är redan upplyst, du är redan hel. Det finns inget fel på dig, du är inte trasig. Men för att du har tränats till att tro det genom andras sätt att se på dig, att du inte är bra som du är och du har upplevelsen av det du själv har dragit slutsatser om... Åh, oh, det är så fint! ...så får du välja, härifrån, den här stunden. Hur villig du är att släppa dig själv fri från bilden du har av dig och istället landa in i det som är här och nu och låta det som inte hör hemma i detta nu få lämna dig. Är du med? Så när du börjar relatera till dig själv annorlunda när du börjar möta dig själv annorlunda så börjar det röra sig inom dig. Energin inom dig roterar för att du tillåter dig att vara i flöde. För att Du håller inte så bergsfast i vad som är sant, vad som är verkligt vad som är rätt och vad som är fel, utan du släpper dig själv fri. Det innebär att du tillåter ditt liv att vara mer och mer och mer och mer och mer flödande. Mer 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 mer. och mer och och mer flytande, där du inte har några behov av att dra några slutsatser för du vill inte stänga in dig själv i någon liten box. <laughs> Men varför vill vi inte möta oss själva? Varför vill vi inte möta det som pågår? Jo, för att när du vaknar och när du blir medveten, vad händer då? Jo, du blir ju medveten om allt som du varit omedveten om tidigare. Vi tror så här men när jag börjar relatera till mig själv som ljus och kärlek då är det det enda jag känner. Och ifall jag känner något annat som inte är det så är det fel på mig för att jag inte har tillåtit mig att visualisera tillräckligt hårt, Affirmera tillräckligt hårt, göra rätt metoder, rätt tekniker. Det är därför! Nej men det är bara bullshit för att när du blir medveten, när du börjar vakna så blir du medveten om allt det du varit omedveten för. Alltså allt det som du inte har haft kapaciteten till att älska. Allt det du inte har haft kapaciteten till att möta. Och det är inget fel! Utan det är här du bjuds in till en inre åktur. <laughs> Där du kan möta dig själv kärleksfullt utan att värdera eller förändra eller fixa eller 'oj, oj, oj, nu ska jag hantera och bearbeta det som pågår inombords för att nu ska jag ställa det här till rätta' när du överlämnar dig till den högsta intelligensen och så säger du 'du, är en noll på 'hur var det man var människa' nu igen' <laughs> Jag har glömt. Så jag överlämnar mitt sinne, jag överlämnar mitt hjärta, jag överlämnar min kropp. Varsågod. Varsågod, skapa fritt igenom mig. Och det är inte så att kraften är någonting utanför dig som du ska ta dig till och du ska förtjäna dess kärlek. Nej, kraften är den du är. Så du bara kallar hem hela den du är. Det finns ingen annan än du eftersom att vi lever i oneness. Så när du kallar hem dig, tillåter dig att vara du... Nej, men jag vet inte vem jag är. Hur ska jag kunna vara mig? Jag vet, jag vet ingenting, jag vet ingenting. Nej, men vi utgår från det här... Oj! Vi utgår från det här ögonblicket. Vi tar det ifrån den här stunden och inser att det här andetaget är en inbjudan till liv. Det här andetaget är inbjudan för dig att vara levande. Och det är allt. Du behöver inte hela bilden av dig och hela bilden av din barndom och hela bilden av allt som du har upplevt och att vi ska utgå ifrån det för att kämpa oss fria för att bearbeta oss, för att hantera, för att använda tekniker och metoder. Nej, du har ju redan gått igenom det. Allt du har gått igenom har fyllt sin funktion för att du idag ska mogna in till att våga möta dig mer kärleksfullt. Det är ingenting du behöver jobba på, Det är ingenting du behöver bearbeta, och hantera och gräva i. Och nu så måste jag problemsöka för att bla, bla, bla. bla. Nej, det är någonting som du välkomnar utifrån den här stunden där du är i och så tillåter du det att arrangera sig så som det är menat. Och ju mer du hänger med dig, ju mer stärker du modet att möta dig och möta det som pågår inom dig. Det innebär att allt det som du trodde att du behövde skydda dig ifrån får skölja igenom dig för att du är inte längre rädd för dig, för att du inte längre är rädd för livet utan du använder livet som din katalysator. Du använder allt som pågår i din upplevelse precis just nu och du är närvarande för inför vad som pågår så att du kan ge dig själv tillåtelse att känna det du känner och vara så som du är. Du är Född av högsta intelligensen, det innebär att du är högsta intelligensen som har valt att vara människa, ja, men då är du menad att vara mänsklig. Och som människa har du tillgång till ett sinne, du har tillgång till ett känsloregister, du har tillgång till en kropp. Ja, men då är ju inget av det något fel. Om jag inte gör det till fel och startar ett krig med mig själv och krig med högsta intelligensen Mm, det är inte så skönt. <laughs> men vi vet inget annat. Tills vi vet något annat. Och när vi vet något annat, ja, men då kan vi börja välja annorlunda. Och då börjar vi möta oss själva annorlunda. Och då känns livet annorlunda. Eftersom att den upplevelsen som du är i precis just nu bara visar dig vad du har valt hittills. Det innebär att när som helst kan du börja en ny cykel av kärlek som bara pulserar igenom alla nivåer av dig och dimensioner av dig, så att det blir återspeglat tillbaka till dig och att det är det enda du upplever, för det är det, det enda som du har valt. <laughs> Men allt i ditt liv speglar hur villig du är att vara människa Ja, ah, men jag ger mig själv tillåtelse att vara närvarande inför aktiviteten och tankar. Ah, Okej, okay, du menar att jag behöver inte jobba på mina tankar. Jag behöver inte förändra dem. Jag behöver inte, jag behöver inte göra dem mer positiva. Jag behöver inte tro att jag är värdelös för att det kommer en tanke om att jag är värdelös. Nej, precis. Precis så. Ah okej okay. vänta. Jag tillåter mig att vara människa. Jag tillåter mig att vara mänsklig. Människor har aktiviteter och känslor. Så du menar att jag kan tillåta mig att känna det jag känner. Även om jag tidigare dragit slutsatsen om att det är fel det jag känner. Att det är negativt det jag känner. Att det är dåligt det jag känner. Att det betyder att jag bla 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 bla. Ja det är precis det jag menar. Ah, okej okay. så du menar att jag kan ge mig själv tillåtelse att vara människa. Och som människa ha tillgång till en kropp så att jag kan tillåta mig att vara med kroppen och lära känna mig själv genom kroppen och att den är inte fel oavsett hur den känns eller oavsett hur den ser ut. Ja, precis just så. Nu börjar vi närma oss. <laughs> och ju mer du inser att wow, mitt liv är till för mig. Mm. Och min kropp är till för mig. Min kropp är exakt så som den är menad att vara. För att jag ska öka modet till att våga vara jaget jag redan är. Och mitt sinne är precis så som det är menat att vara. Oh my god! Det innebär att jag behöver inte värdera mig själv när mitt, hinne, mitt sinne snurrar iväg och det är tusen tankar och jag tror och jag tänker. Nej! Nej, du behöver inte göra det utan du kan hela tiden vara kärleken för dig själv. Där Du tillåter dig att vara människan som du är och tillåter människan som du är att få vara trygg med dig. För din kärlek och din trygghet kommer inom dig när du väljer att möta dig med kärlek och trygghet. Allt i ditt liv återspeglar hur väl du mött dig och accepterat allt med dig. Så ju mer du lever i Tron av att oh, men det borde jag inte gjort, och det borde inte och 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 det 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 borde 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 inte inte inte. Så Nu måste jag ta kontroll och jag måste kontrollera allt så att jag aldrig behöver känna det där. och att jag aldrig behöver komma i kontakt med det där Så att jag kontrollerar att allt utanför mig alltid eh, flyter smidigt och att ingen blir irriterad, för att då kommer jag i kontakt med irritation. Och det vill jag inte. Och att ingen utanför mig känner sig ledsen, för då kommer jag i kontakt med att jag känner mig ledsen. Nej, det får inte hända! Jag kontrollerar att... Bla bla. Blablabla. istället för att bara låta dig känna det du känner låta allt skölja igenom och sen så låter du livet utspela sig så som det ändå är menat att utspela sig. Släpper taget om behovet av att det är ditt ansvar att få din verklighet att visa sig på ett speciellt sätt. Utan att du bara lever som, som den nyfikna skapelsen som du är och låter livet visa dig vad som är möjligt för dig när du vågar att vara du. Vara du så som du är menad att vara. Och då förändras allt. För att du väljer att förändra ditt sätt att vara med dig. Yes. Och det det så bra! Det är så bra! Så tusen tack för att du är här. Tusen tack för din vilja att mogna in i mer av dig. Vill du känna mer av dig? Vill du hänga mer i närvaron av kärlek? Så har vi upplysta stunder. Fyra gånger i veckan, helt kostnadsfritt att vara med. Mm, mm, mm. Vill du ha support i hur du lever? Som den kärleksfulla skapelsen som du är så finns transformationssamtal. Där har vi samtal varje vecka, så att du hela tiden blir vägledd in i att våga möta dig, ge dig själv tillåtelse att vara du. Du blir vägledd in till det kärleksfulla liv du är menad att vara. Och period tre startar i september, så att du kan anmäla dig redan nu. Transformationssamtal. Annars kanske du känner att jag kan själv, jag kan sköta mig själv. Ja, men då är antagligen expansionscirkeln något för dig. för att det är ett medlemskap där Du får tillgång till hur mycket som helst och kan lyssna på hur mycket som helst och göra hur mycket som helst och ta del av det du vill. och Du bjuds in i ett gruppsamtal en gång i månaden. Jag finns här. Du är aldrig mer ensam om du inte väljer att vara det. Så tusen tack för din tid och din vilja att hänga här tills vi hörs igen. Var snäll mot dig. Hej då. Hemligheten med kärlek är att den bor redan inom dig. Därför kan du nu sluta leta hos andra. För när ditt fokus är på rätt plats faller du djupare in i kärleken du längtat efter och med lätthet får du uppleva trygghet, värme och frihet.